Mina damer och herrar, Sydsvenska Dagbladets sportchef Åke Stolt och damlandslagets förbundskapten Marika Domanski-Lyfors. Det blev ju inte riktigt vad vi hade hoppats på. Vi tog ingen medalj i OS. Vi fick kämpa oss till en fjärde plats. Däremot så vann vi vår EM-kvalgrupp och är klara för en ny fotbollsfest i England nästa sommar. Jobbar man tillräckligt hårt så når man framgång. Men bakom framgång så ligger det ju väldigt mycket. Men framförallt bra spelare. Och idag står jag här och ska dela ut det här priset och jag kommer göra det med en sån värme och sån känsla och ni kommer nog säkert att förstå varför. Och juryn för Sydsvenskans och fotbollförbundets diamantbollen har enats om följande motivering. För en energisk och avgörande insats i Djurgården Älvsjös dubbla guldlag. Och för en nystart i karriären som kröntes med betyget bäst i det svenska OS-laget. Och för att hon har bevisat att ett plus efter 30 faktiskt också innebär ett plus. Mina damer och herrar, årets bästa svenska kvinnliga fotbollsspelare, vinnaren av diamantbollen, är Kristin Bengtsson. Tack så mycket. Nu står jag här igen för ännu ett fint pris. Men ja. Lite tagen av stundens allvar. Men när jag började Djurgården Älvsjö för i år. En otrolig känsla just nu. Men när jag kom till Djurgården Älvsjö så var det många som undrade vad en skata som Kicke kunde tillföra laget. Men jag tycker att jag har bevisat det nu. Det är en stor ära för mig att stå här idag. Men jag har kämpat länge. 17 år i Allsvenskan, 13 år i landslaget. Jag har gjort 10 klubbyten. Varit proffs i Japan och USA. Och fått det här priset 2 gånger, 94 och nu. Så jag tänkte att vi skulle ses 2014 igen. Utan er alla här runt omkring mig så hade jag inte fått det här priset. Och ni är en stor del av det här. Tack så mycket. Ja.